Det är ju speciellt, men jag kan ändå känna igen känslan. Ja, men det förstår jag. Om man börjar hos oss på travskolan, då börjar man ju med ponny för att lära sig grunderna. Se om hon ökar farten. Lite upplopp då nästan. Precis. Duktig häst. Nu ska ju du få prova att köra själv. Oj gud ja. Men jag är nästan blivit lite bekväm här nu med att du är här bakom mig. Men du ska lämna mig nu alltså. Ja, vi ska in och byta vagn. Och din position du har nu kallas för döden. Döden? Positionen. Alltså, ska jag vara mer bakåt eller vad? Jobbigaste vägen till mål. Ja, du tänker så. Jag trodde du menade min hållning i vagnen. Nej då. Positionen utvändigt om ledaren kallas döden. Den mest psykiska positionen, för du har ingen rygg att följa. Nu kör jag i döden här då. Så på TV ser det långsamt ut. Nej, vad väl kör. Jävlar, vilken grej. Var det kul? Ja, det var skitkul. Alltså jag försöker att inte le, för att jag kan ju inte låta bli, så jag har en hel sandlåda i munnen nu.